Ja, en som är, den tycker jag är faktiskt rätt kul. Det är, fast det är ju en visa. Den är, ja, den är faktiskt kul. Det är en sån här superpastisch på ett tåg. Nu kör jag den, nu slösar jag med att man. Tänk att än en gång få bada naken i en vik vid Sveriges långa kust. Nej, jag tänker närmare på saken. Av alla vad jag tror det kommer först. För badar du i Medelhavets vatten, så visst är havsytan oändligt blå. Och maren den som dansar hela natten, på dagen finns annat fint att titta på. Men jag minns hur vi kom ner på stranden sent en juni afton 77. Nakna hippieflickor gick i sanden, i deras ögon lyste stjärnors ljus. Vi tänkte nu är vi i himmelriket. Det var en fjärran strand, den hette Pellekas. Hotellaffärer fanns ej i den viken, bara en amerikan som sålde öl och brass. Men så en morgon i det vackra Hellas, när vi urvakna gick i böljan blå, då hördes en röst som gasta, Achtung Ella. Det var poliserna med solglasögon på. Att sitta i en cell med skitigt vatten och be om att få köpa lite mat och vänta sig torterare om natten. På morgonen så kom en advokat. Han gav oss goda råd till rättegången. Act like dumb Swedes and be polite. Så vi sa, i Sverige bär vi ej kalsonger. Med en min som inte verkade så världsvant bright. Det fungerar ryktet om den svenska synden. Vi blev friade trots allt vi visat upp. Alla föds ju nakna under himlarymden. Vi for till stranden för ännu ett nakendom. Men det är skönt att nu vara tillbaka bland kvinnor som i Norden tar det lugnt. Och bjuder termoskaffe och en kaka. Behagen tillåts hänga fritt och tungt. Så se upp för dystra baddräktsfabrikanter som i naken hud något pornografiskt ser. Nej, länge lever alla nakna tanter som kan ta emot vad som svenska sommaren ger. Ja, det var tågpastisch.